första vi får upp när vi loggar in på webbläsaren är en sida med företagsprofilen. Eller profilen som man har valt att skapa. Vi har ett projekt här som vi kan även skapa nya projekt. Det ger man ett projektnamn. Vi har även medlemmar som är kopplade till projektet och vi har maskiner som är kopplade till det projektet. Sen kan vi gå in i projektet. Och här ser vi, idag har vi en DJI M30T som vi tittar på. Vi ser att den är kopplad i manual flight. Vi kan klicka på den och zooma in på den. Vi kan även koppla upp, få upp maskinens ruta. Vi ser att den är i manual flight. Det är en M30T. Vi får upp serienumret på maskinen. Vi ser att vi har bra signalstyrka. Vi har bra antal satelliter. Batteriprocent. Höjder. Hastighet. Och avstånd till hempunkten. Och så ser vi flygtid som är kvar. Så kan vi tända FPV-kameran. Och då kan vi be piloten flyga lite bort mot bron. Och så kan vi följa på kartan under tiden. Och så kan vi vrida upp och zooma in på bron. Och då kan jag byta till zoomkameran här. Så då kan vi prova zooma in på ett objekt. Kan vi zooma in lite mer. Och här kan vi öppna fullskärm. Eller gå ut. Och om piloten byter, nu ser vi vidvinkelkameran. Så om piloten byter till zoomkameran. Så ser vi den. Och så kan vi även byta till värmekamera. Och det händer direkt med väldigt lite fördröjning. Vi kan även välja att spela in. Så då sparas det i Flight Hub 2-projektet. Vi kan välja upplösningen. Auto, Low eller Full HD. Så kan vi stoppa inspelningen. Och om piloten flyger lite mer längs bron så kan vi följa efter och se på kartan här. Sen om vi byter över till vidvinkel eller zoomkameran. Så kan vi sätta en, om piloten sätter en pinpoint från kontrollen. Någonting som kan vara av intresse för oss som sitter på distans och tittar. Och där ser vi en punkt. Om vi ändrar och tittar på, sätter den på bron, så ser vi att den kommer upp där. Tänder vi laseravståndsmätaren så ser vi vad den pekar på direkt live i skärmen. Så om vi ändrar om och pekar lite längre ner så ser vi här att laseravståndspekaren pekar under bron och bort mot träden. Jag kan sedan även själv sätta ut punkter som jag skulle vilja se närmare på. Och då kan jag ge den en färg. Sätter röd till exempel. Då kan jag sätta den här på bron. Så får piloten upp det i skärmen. Jag kan även skapa linjer. Till exempel en begränsningslinje. Ger den ett namn. Och piloten ser det i skärmen i realtid. Jag kan även sätta en yta till exempel som skulle vara av intresse att söka av. Eller sånt som redan har varit sökt av. Och piloten ser det i skärmen. Så på så sätt kan man jobba tillsammans med piloterna ute i fält och de som sitter och
kolla på filen här. Man lätt kan styra varandra vad man vill titta på för någonting. Vi kan sedan gå in i annotations här. Där har vi då en shared folder som betyder att det är alla annoteringar som vi har delat. Så att det här kan alla som är inne i projektet se. Man kan även lägga dem i lokalt så att bara vi som sitter vid datorn här kan se dem. Under map så kan man lägga in kartor som man har skapat för att få uppdaterade bilder istället för satellitbilden i bakgrunden. Vi har mediafiler. Här har vi livestream recordings. Och här ser vi då de filmerna som vi har valt att spela in från skärmen. Till exempel den filmen vi nyss spelade in. Vi kan även gå in och titta på bilderna som är tagna från maskinen. Och så kan man ladda ner dem om man vill. Eller visa på kartan vart den är någonstans. Vi ser även här att det är en kartbild med lite information om bilden. Och sen har vi Flight Route Library, vilket är ett ruttplaneringsverktyg. Så då kan vi skapa ett nytt projekt eller en ny flygrutt. Vi kallar den här Bro. Vi har en maskin som är en DJI M30-serie. Den har en fast inbyggd kamera så vi kan inte välja någon annan kamera. Och idag så stödjer Flight Hub 2 Waypoint-rutter. Men senare kommer komma Area Route och Linear Route. Så vi väljer OK. Och trycker på Waypoint-verktyget här borta till höger. Vi kan flytta undan skärmen. Och så kan vi sätta ut waypoints som vi vill att piloten ska kunna flyga. Då kan vi köra ett uppdrag runt bron till exempel. På vänstra sidan har vi information om, eller inställningar om uppdraget. Lite höjder och vad den ska göra när den är färdig eller om den ska komma hem. Sätta startpunkt och så vidare. Och på högra sidan så har vi vad den ska göra vid varje enskild waypoint. Om den ska ta en bild eller ta en video eller zooma till exempel. Så är vi klara med det. Kan vi spara uppdraget här uppe till vänster. Och sen kan piloten då öppna upp det här uppdraget direkt i skärmen och sätta igång det. Och på så sätt kan man smidigt jobba tillsammans där personer i fält kanske inte hinner med att tänka på sådana här bitar. Då kan någon annan som sitter vid datorn styra hur uppdraget ska flygas. För att lägga till medlemmar i DJI Flight Hub 2 trycker vi på members-fliken, väljer add members-knappen. Det finns möjlighet att lägga till medlemmar med en Excel-fil eller att skriva in DJI e-mailadressen. Ge personen ett namn och vilken typ av roll den ska ha. Och sen trycker vi på OK. För att lägga till medlemmar till projektet går vi in i projektinställningen ner till vänster. Och här kan vi se befintliga medlemmar i projektet. Eller så kan vi skicka en kod. Trycker vi där. Kan vi kopiera det. Vi kan ge ett datum eller tid när den ska sluta fungera. Det här går även att göra när man skapar projektet. Så det är en snabb genomgång på Flight Hub 2.